I historien har vi hört så mycket prat om kris som just nu. Det är pandemi, ekonomisk kris, klimatkris, ett hotfullt Ryssland, miljökris, övningar för krisberedskap, myndighet för samhällsskydd och beredskap, ny myndighet för psykologiskt försvar, totalförsvarsövningar och mycket mer. Men varför? Var kom alla de här kriserna ifrån och varför just nu? Svaret är enkelt. En accelererad agenda för att skapa stor och snabb global förändring. En god ledare verkar aldrig för att skrämma sina medmänniskor. En god ledare opererar från en plats av kärlek. En god ledare verkar för att bygga starka, moraliska och kärleksfulla människor. Aldrig rädda, svaga och omoraliska människor. En god ledare verkar alltid för att skapa gemenskap, samförstånd och aldrig splittring och motsättningar. Med denna kunskap som grund är det uppenbart att våra ledare och massmedia under lång tid gjort motsatsen och hela tiden skrämmer och polariserar istället för att verka för högre kunskap, kärlek, gemenskap och en positiv utveckling. Krisen är uppfinningarnas moder, gäller såklart även skapade kriser. Tillstånd av kärlek. Vägen till frihet är en resa mot en utökad förståelse av just kärleken. Det är vi transcenderat rädsla, verkar i kärlek som vi blir kraftfulla. Och där förändrar vi världen. Inte i rädsla. Människor som har drabbats av viruset, som är i riskgrupp,
eller som är äldre och är rädda. Vi är inga virusförnekare. Vi vet att det är det som massmedia... Vi vet att det är det som massmedia vill måla upp det som. Att vi är foliehattar. Att vi är virusförnekare. Det stämmer inte. Faktum är att jag själv har drabbats av corona. Två gånger. Det är ett virus, men det dödade inte mig och det dödar inte en stor majoritet. Det gör inte det. Vi kan se det. Vi har ingen överdödlighet. Vi hade inte det under det senaste året. Punkt slut. Det finns däremot ett farligare virus vi ska akta oss väldigt mycket för. Och det är rädsla, gott folk. Rädsla! Det är det viruset vi ska akta oss väldigt mycket för. Den som är villig att offra sin frihet för säkerhet kommer att mista båda två och förtjänar inga dera. Det här är visa ord från en historisk, mycket inflytelserik och bra vis person. När har det någonsin varit konstruktivt överhuvudtaget att låta panik, rädsla driva oss fram? Det är det som massmedia konstant förespråkar, att vi ska vara rädda. Vi ska inte vara rädda, vårt folk. Vad vi gör är att vi efterfrågar vetenskap, sanning, sund förnuft, rim och reson. Vi förkastar rädsla, vi förkastar panik, vi förkastar hysteri. Men vad gör vi nu? Vad gör vi nu när rädslan institutionaliseras? Vad gör vi? När massmedia dagligen sprider skräck och när nya lagar som strider mot våra grundlagar sätts i kraft. Vad kan vi göra? Vi kan stå starka och inte acceptera det. Det är vår födelserätt att inte acceptera tyranni, inte acceptera rädsla och inte acceptera drakoniska lagar, helt enkelt. Vi står upp för sanning och vi står upp för frihet. Det är inte svårare än så. Det är allt vad vi kan göra här och nu. Och jag vill tacka alla er som har tagit modet att komma hit och göra det. Tack verkligen. Inte krav! All makt i Sveriges grundlag står att det utgår från folket. Det är paragraf 1 i grundlagen. Hallå! Hallå! Paragraf 1 i grundlagen! Både rättsstaten och ordningsmakten finns till för att skydda folkets rättighet i samhället. Inte maktelitens korrupta, olagliga så kallade lagar såsom pandemilagen. Vi har inte bara laglig rätt utan även ett moraliskt ansvar att förkasta orättvisa, diskriminerande lagar och människofientliga lagar. Sånt som går emot grundlagarna och de mänskliga fri- och rättigheterna kommer vi aldrig att acceptera. Mussolinis fascism var laglig, Hitlers nazism var laglig och Stalins kommunism var också laglig. Lagen är ingen moralisk kompass för att den kan korrumperas. Den moraliska kompassen har var och en här inne i sitt hjärta och det vet vi. Det är kärleken för sanning för våra medmänniskor och för vår familj. Vi kommer aldrig acceptera eller kompromissa med de här sakerna. Det är inte vår värdegrund. Det här är vår natur, det är vår existens och det här är våra rötter. Det är det vi kommer ifrån. Frihet och sanning. Vi är levande, suveräna, vackra, fantastiska människor. Vi är inte boskap åt en liten klick, elit, som bara vill kontrollera oss. Och jag vill avsluta med att säga så här. Att en vacker dag så kommer samtliga politiker, poliser och journalister
som trampat på dessa grundläggande rättigheter att få stå till svars för deras handlingar. Glöm aldrig det. Vi är kärlek, vi är rörelsen, vi är alltet, vi är aldrig upp. Kärlek! Thank you.